Hej allesammans, det är jag, Eva. Nu är jag tillbaka igen. Så häromkvällen så var det då jag och Ulla-Britt och Kerstin och Yvonne. Och Yvonne har träffat en ny man, Lennart, jättetrevlig. Men han var inte med nu. Nej, det var bara vi fyra tjejer. Och så satt vi och drack lite vin och satt och snackade så som vi tjejer sitter och snackar lite grann ibland. Och så kommer Jan in och säger: Eva, vad gör du? Så jag sa det, jag dricker lite vin. Ett glas vin kan man väl få unna sig, tyckte jag. Så jag satt, jag ska demonstrera här nu. Satt jag så här. Du dricker ju en hel flaska. Ja, sa jag, ett glas. Den är väl gjord av glas. Alltså vad är det den karajävaren inte begriper?